Denna video är i samarbete med CSGO Cell, en säker och riktigt grym trading bot. CSGO Cell. Hej och välkommen till en helt ny video med mig, Svensk Drama. Kunde vi nå 700 likes så skulle jag bli riktigt, riktigt glad. Så glöm inte att klicka på gilla-knappen. Så där, nu kör vi och slänger oss rätt in i nyheterna. Vår allra första nyhet handlar om Manfred Erlason som verkar börjat umgås väldigt mycket med en speciell tjej det senaste. Manfred har inte gått ut med att de är tillsammans ännu, men enligt många bilder och videor på Twitter så känns det ändå som att det är lite kärlek inblandat. Och på bland annat Instagram så kommenterar Manfred ofta hur fin hon är. Jag önskar Manfred ett stort lycka till med förhållandet så ser vi vart det leder. Vi går vidare med nyheter och fortsätter med The Bentish som lägger ut detta på Snapchat. På bilden ser vi hur hennes ben är fyllda med blåmärken och texten lyder killar i grupp. Alltså what the fuck, såg detta nu liksom? De skrek på mig och high-fivade varandra och skrattade när det drog en dryg kommentar. Så jävla vidrigt. Och allt det här skulle ha hänt på en födelsedagsfest och några timmar tidigare så skrev hennes kompis så här på Snapchat. Inte ofta Bente kommer hem till mig på besök. Några timmar efter skriver den här tjejen så här på Snapchat. Den här festen spårar hörni. Men kul födelsedagsfesten då. Bente blev dock inte misshandlad. Nej, hon är packad och blev sur av olika anledningar så ni behöver inte skriva en efter en nu. Så vi får hoppas att Bentish mår bra och att hon inte blev misshandlad. Vi går vidare med nyheterna och fortsätter med våran sista nyhet som handlar om våran Lord and Savior, Lennart Blad. Ja, det är faktiskt så att Lennart Blad har blivit avstängd från sin Snapchat och detta har han att säga på YouTube. Nu har Snapchat stängt ner mig igen med Lennart.blad. Som användarnamn, det finns inte, står det när jag ska logga in. Så det går inte att försöka köra ett vanligt initiativ tydligen för en mer matriarkal värld. Det är systemet, så det spelar nog ingen roll. Tack så mycket för att ni kollade och förlåt för att jag just nu låter som en 70-årig knarkare. Men lämna gärna en fet like och glöm inte att prenumerera på kanalen. Ja, jag sa prenumerera. Hello.